Ja, vi har fått ett larm om gängmedlemmar som skjuter på varandra. Ja, vapen, skott, massa skott, följt bilar. Det är precis vid ett hotell, det är massa människor där ju. Jag skjuter. Och där kommer jag, ah jag träffar han. Nej, jag ligger ner. Tja, så måste välkomna till en ny video och en helt ny säsong faktiskt. Nu är vi tillbaks med säsong 4 och det här ska bli så jäkla kul. Vi har gjort en hel del förändringar och det ska bli jäkligt kul att se vad ni tycker om detta. Och vi ska väl se hur det går, det här är första avsnittet. Vi kommer göra lite små förändringar beroende på hur det går. Så det blir lite test kan man väl säga. Men som nytt i den här säsongen kommer vi alltid ha en kollega med oss. Det kommer vara olika kollegor då. Denna gången är vi med, ja, jag vet inte vad han heter. Men han är med och backar oss i alla fall. Kom nu, time to go. All right, och vi kommer köra något mer realistiskt. Alltså med kollega, ta det lite lugnare, skjuta lite mindre, köra lite säkrare om man säger. Inte överdrivet seriöst, men fortfarande köra lite seriösare. Och vi kommer köra lite längre avsnitt. Vi har lagt in en del nya mods, så till exempel om jag blir skjuten nu så kommer jag falla ner till marken och behöva resa igen. Så risken att vi dör är större, men det betyder också att vi behöver ta det lugnare när det händer grejer. Det är dessutom en hastighetsmätare i spelet. Så yes. Det ska bli jäkligt kul att dra igång med en ny säsong. Innan den här videon börjar så vill jag bara tacka för all support på den förra säsongen och allt. Där har vi bilarmen som går. Nu har inte vi drar igång så mycket. Åh, han körde på en! Nej, vad händer? Åh, oh, jävlar, han kör! Nej, men han måste ju bilen. Stanna bilen. Hej. Du, han kommer köra på någon, han kommer köra på någon! Han kör ner någon där, ska vi skjuta eller? Du, den här snubben måste vi få stopp på. Okej, vi har biljakt. Undan! Den här släpper vi inte, han har kört på typ 3 stycken. Bilarmet går, han har nyss snott bilen. Jäklar, vilken bra start på säsong 4! Intens start! Ja, vi gör allt nu för att stoppa den här snubben. Ja, det var nästan så att vi skulle skjuta ett däck där. När han bara körde på folk. Han har tappat kontrollen, tror jag. Uff! Krock, skit en till bil. Nej, vi tar batongen och så rycker vi ut aset. Ut ur bilen. Spring inte nu för jag lovar dig att svinga med den här. Nej, han börjar veva. Lugna ner dig. Kollegan, gör något. Nu springer han. Åh, kollegan drog med pistolen. Snyggt där. Nu ligger du ner. Yes, det finns en hel del nya saker vi kommer göra den här säsongen. Så kolla igenom hela avsnittet så får ni se alla nya grejer. Kollegan drar fram vapen här. Jag tar elpistolen då. Vi har inget sikte heller. När vi siktar in med vapen så har vi inget sikte. Så det kommer bli svårare att skjuta. Ni kommer se en massa små förändringar hela tiden under den här säsongen. Vi har högre grafikinställningar än tidigare säsonger. Så det kommer se snyggare ut. Och hoppas att allting funkar bra med det. Här kommer väl lite fler kollegor. All right, nu kommer du få se en hel del nya saker för den här säsongen. Jäklar, vilken bra start på säsong 4. Jag börjar med att söka igenom han. Se hur vi löser det med den här bilen. Jäklar, vilken intens start. Han bara körde på folk på trottoarkanten där och allting. Vi kommer dessutom köra in med han nu. Kolla upp vem han är, ska vi ha. Sen vi kan lösa trafikproblemet här direkt. Den bilen står ändå på trottoaren där. Så jag tänker bara att vi ska lätta på, nu vill han med också. Jag vill bara lätta på trafiken lite här. Så. Fan, det här bilarmet kommer inte jag klara av alltså. Vi får börja med, jäklar, han körde sönder den. Ska börja med att söka igenom den så att han inte har dumpat massa grejer där, och sånt, för den ska bärgas iväg sen. Oh, det låg en AR-15 i bakluckan på bilen. Alltså typ en M4, tungt vapen i alla fall. Typ militärklassat vapen nästan. Inte riktigt, men ungefär. Frågan är om det är han som har dumpat den där eller om det är ägaren till bilen som har. Jag får panik på larmet, därför jag kallar på bergare. Sen kommer här och ska ta upp den. Så vi snackar med han så länge. Vi har sökt igenom han. Vi har gjort allt det, så vi ska ta med han in i vår bil. Fan, vad jobbigt med det där bilarmet. Men det var bra att vara igång, för annars hade jag inte märkt det. Rear seat, han ska vi ta med in.
Vi är som, jag vet inte om jag nämnde det tidigare, men vi kommer köra lite längre avsnitt i den här säsongen. Ah, han har problem att köra fram där. Ja, men kom här då så får vi fixa resten någon annanstans, för det där ljudet går inte att lyssna på. Nu verkar han komma iväg med den. Vi flyttar oss bara lite här. För vi ska faktiskt göra en ny grej som också är nytt för den säsongen. Vi kan ta, vi ställer oss här bara så att vi slipper det ljudet. Kan vi ställa oss här. Ja, det blir jättebra. Ja, just det, vi ska in, vi behöver vara i bilen. Han är med där bak i alla fall, men nytt för den här säsongen. Nu ska vi se hur man gör det här, det är helt nytt. Vi har en polisdator som vi ska, som vi kan kolla upp bilar med, personer med. Vi måste skriva in den här varje gång vi griper folk och liknande. Och ja, ni kommer få se lite nu vad vi ska göra. För nu ska vi skriva in alla brott han har begått i registret då, och sen kör in med han. Yes, vi kan även kolla upp bilar och sånt. Vi kan kolla om folk är efterlysta sen tidigare. Jag har märkt att den här blinkar lite då och då. Jag vet inte om det är jag som gjort något fel med modsen, eller om det är någon bugg någonstans. Så yes, vi ska kolla här. Gripen tidigare har blivit för trespassing och, okej, två gånger för trespassing. Alltså vart på ett område han inte får vara. Han har fått böter för att ha kört lite vårdslöst typ och bytt fil när han inte fick det. Så vi ska fixa en arrest report i det området jag har varit på. Oj, violent crimes. Vi får ju ta med typ att han körde på folk. Så ska se. Det blir lite lugnare den här säsongen. Vi ska liksom lite mer polisarbete och ta det lugnt. Possession, property blir det väl med bilen. Theft, grand theft. Så lägger vi in det i registret. Ska vi se. Grand theft auto. Men grand theft är väl, vi kan fixa svenskt tema till det här sen också. Så att allting står på svenska. Jag ska fixa det till nästa avsnitt. Som sagt, det är lite småfix vi ska fixa överallt. Deadly weapon. Alltså, kan vi typ klassa bilen som deadly weapon, eller? Det känns typ så, för ja, han körde ju på faktiskt borta. Egentligen skulle vi kanske chillat där och kallat på ambulans och grejer. Det gjorde vi aldrig. All right. Ja, jag tror vi behöver fixa det här till svenska så att det blir lite lättare. Men nu ska vi se, han körde på folk. Det måste ju vara, eller kanske ligger på traffic. Reckless driving. Vi behöver inte ta allt här. Evading arrest gjorde han flydde från polis. Violent crimes. Assault with deadly weapon. Alltså jag klassar bilen som ett dödligt vapen. Han hade ju kunnat. Would violence. Ja, ah, men det får bli så. Nu blev det lite sådär med allt. Men jag håller på att lära mig det här nu. Och ja. Det kommer bli bättre och bättre med säsongen i alla fall. Och ni kommer hjälpa mig i kommentarsfältet och sådana grejer. Så det kommer bli bättre med allting. Nu ska vi köra in med han till stationen. För de brotten. Men jäklar vilken god start vi fick på säsongen alltså. Så yes, det är så här den här säsongen kommer se ut. Lite små förändringar var som sagt. Men på ett ungefär, det kommer vara lite lugnare. Vi kommer med kollegor, vi kommer gripa folk, ta med dem in. Gör lite djupare grejer om man säger. Djupare grejer. Vi kommer dra ut på saker lite längre. Och ja, tänka lite mer på säkerheten i vissa situationer. Vad var det mer jag tänkte på? Just det, vi ska göra ett trafikstopp sen. Och så ska ni få se det. Där har vi gjort lite förändringar också. Men yes, om ni inte redan följer min Instagram, gå in och gör det. Den finns i beskrivningen. Checka in alla mina sociala medier i beskrivningen. Han körde på rätt. Ja, checka in alla länkar i beskrivningen. Jag har merch, vi har min Instagram, vi har min Discord. Det finns massa grejer. In och checka allting där. Och ja, checka in det helt enkelt. Ja, nu blir det lite så här, när vi ser brott och sånt som sker när vi kör in med någon, så blir det lite svårt. Ja, här har vi polisstationen och vi ska rulla in på baksidan och släppa in den här nissen. Så ska jag så. Och så ska vi passa till en other cup, för jag har haft lite problem när man går in i polisstationen med han själv, så kommer man typ inte ut sen. Så jag tänker, sista snubben som vi tar in per avsnitt, då kan vi gå in med han själv till häktet. Och alla de andra gångerna så får vi låta någon annan göra det åt oss. Men yes, vi är redo igen för larm och grejer. Jag tänker att vi ska göra något trafikstopp på en bil så att ni får se lite hur det ser ut. Ja, ah, men då fick vi avpassande larm ju. Är det en person som kör runt påverkad? Det är folk som har riktigt in av att han vinglar i trafiken och ja, är helt galen helt enkelt.
en fara för trafiken, så vi ska, eller för allmänheten, så vi ska åka och stoppa han och kontrollera bilen. Nu får vårt lilla trafikstopp som jag snackade om innan. Vi kör bara blåljus dit. Det borde räcka. Jag tror inte han håller på att köra ihjäl någon, eller det vet vi inte, han kanske är lika galen som förra snubben. Oj, han brände rött där också. Så han har väl signalerat att han har stannat. Se om han drar eller stannar. Han stannar. Akta han på trottoaren där nu. Så ska vi se. Vi har faktiskt stoppljus, eller alltså blåljus som man använder om man har stoppat dem. De ser ut så här. Men jag vet inte om vi bara, vi kanske bara ska köra alla de här. Men jag vet inte. Vi testar så en gång. Det gjorde vi aldrig förra säsongen. Så vi gör en liten sån. Just det, nu innan vi gör någonting. Nu är det ett nytt sätt att stanna en bil på. Oj, kollegan går fram där. Vad snyggt att han har en hand på vapnet också. Men yes, vi ska börja med... Ah, kollegan känner doften av alkohol i bilen också. Men yes, vi ska börja med att kolla upp nummerplåten. Som vi ser precis framför oss här. Kollegan står och snackar lite med han. Så ska vi kolla bilen och personen. Target license plate. 7-1 Sam Nora Union 4. Right, inget four. Vi kan se upp där. Går vi in i polisdatorn och så tar vi upp vehicle, så ska vi kolla upp hans bil. Inte efterlyst, allt ser bra ut, bilen är inte stulen, inget sånt. Han har blivit gripen tidigare för, eller hon har blivit gripen tidigare för att ha kampat på en plats där man inte får typ olagligt kampande. Kan man kalla det så? Men yes, vi ska gå fram och snacka med den här personen. Inte efterlyst eller något, så vi kan ju ta det lugnt. Enda vi har märkt av är att hon ska vara påverkad av något. Vad gött att ha kollegan på andra sidan ifall det händer något. Så ser allt lugnt där. Vi ska ha ett alkotest på henne, för kollegan har känt doften av alkohol. Och ja, hon har vinglat som fan. Hon körde även på röd ljus där borta. Oh, jävlar vad påverkad hon är. Och alltså hon är nästan uppe i 3 promille. Även uppe i 4 promille så blir man medvetslös för mig. Så 3 promille, hon är, ja, det ligger inte bra till. Hon får kliva ur bilen. Alltså hon är så pass påverkad att vi inte ens kan släppa ut henne utan bilen, om man säger. Alltså hon har inte ens kunnat, ja, klara sig utan bilen. Alltså så här, ja, vi kommer ta henne i vilket fall, även om hon inte hade kört för en LOB då. Lagen om omhändertagande av berusad person. För ja, hon är för brusad för att handla så hjälp. 3 promille, det är helt galet. Jag tror man kan säga svimma och grejer. Och ja, köra bil med den alkoholhalten, det är ja, ännu värre. Men yes, vi kan be kollegan söka igenom henne, så kan jag söka igenom bilen så länge. Det är skönt att ha kollegan med, så kan vi få lite, få jobbet gjort lite snabbare. Jag söka igenom bilen också. Okej, det finns öppna ölflaskor. Har hon suttit i bilen och druckit och kört runt? Fy. Hon hade meth på sig. Eller nej, vad var det? Nej, kokain. Jag har tvittat kokain på henne. Det har funnits öppna ölburkar i bilen. Hon är påverkad. Jag ska be kollegan göra ett litet snabbt drogtest på henne. Se om han ser något, några tecken på att hon är påverkad av någon drog. Om hon har brukat droger eller om hon bara haft det på sig. Negativt på allt. Jag kommer ta med henne in i bilen. Innehav, kört runt som hon gör. Men ja, vi tar även in henne för en lobb då. För hon är för brusad för att gå runt. Här får hon komma bli påkörd eller något. Ah, trafikstopp på andra sidan också. Så kan vi stänga den. Ah, bärgaren kom och, oj! Ja, det blir lite problem med bärgaren ibland när de ska få in dem. Men yes, vi ska hoppa in igen. Så vi ser. Vi ställer oss lite snyggt här på sidan, så ska vi skriva in i datorn igen. Nu ska vi se. Molly. All right. Ja, hon var inte grepp på massa grejer innan, så det känns lite så här, vad fan sysslar med typ. Men ja, possession, yes, drugs, cocaine. Ska vi se, var det mer traffic, var det en hel del. Reckless driving kan vi ta. DUI ska vi hitta. Driver under the influence. Ja, driving under the influence. Yes. Det var väl allt. Ja, så. Så ska vi rulla in med henne till stationen också. Jag måste säga redan nu så trivs jag betydligt mycket mer med det här. Det är mycket lugnare tempo när vi kör och
det kommer ju självklart vara stunder där det är helt galet, alltså skottlossningar, folk som skjuter och vi behöver liksom så här, ja, panik. Men ja, det är mycket lugna stunder också, vilket jag gillar, att vi kör lite, det är liksom inte kaos hela tiden. Denna säsongen tänker jag kommer bli 50 avsnitt. 100 avsnitt var lite too much förra gången. Och jag tänker att vi ska... Nej. Ja, jag fick en liten krasch där. Vi skulle ändå köra in med henne. Men vi kommer göra så att vi startar om spelet och så går vi in i spelet igen. Ah, nu fick vi ett rätt roligt larm. Från att vi ska dra blåljus dit. Vi ska göra en husransakan i en bostad. Husransakan, tror jag det heter. Husransakan. I en bostad och... Vi misstänker att det finns en hel del droger och sånt där. Att de typ har antingen planteringar, alltså odlingar, eller att de som befinner sig där säljer och har mycket, ja, i närheten då. Så vi kommer möta upp några kollegor och göra oss jäkligt redo. Och sen gå in där och gripa de som är där och söka igenom bostaden. Jag tänker att vi kommer ta en förstärkningsplatta under den här vännen, om de är beväpnade eller något. Vi kommer i alla fall gå in med dragna vapen. För ja, risken är att de har vapen där inne, och de kommer inte vilja bli gripna för det som finns där inne. Nu ska jag börja med att möta upp kollegorna som är i närheten här. Ah, här är insatsstyrkan också. Okej, vi har några kollegor som sitter och trycker här. Jag vet inte om de kommer joina oss direkt. Vi ska i alla fall ta på oss en tyngre platta. Nu sitter vi väldigt nära adressen här när vi gör de här grejerna, men... Vi ska ta på oss en tyngre väst i alla fall. Ifall det avlossas några skott så vill jag inte dö. Risken finns där ändå. Så, och så ska vi dra igen den igen. Så, de här tror jag kommer löpa in lite senare. De kommer inte följa med oss under själva den, för att de bara står still här, vilket är lite synd. Nu ska jag ta hit en till bil med några fler kollegor. Och så ska vi gå in tillsammans med dem. Får vi köra över bilen till andra sidan också. Jag tror vi gör det. Kollegorna här kommer löpa fram sen när vi behöver dem. Vi har lite kollegor runt omkring byggnaden ifall om att det är någon som hoppar ut genom något fönster eller något. Så. Det är välplanerat där. Nu kör jag som en dåre här. Jag tror det är ganska grovt kriminella vi har att göra med här, eftersom att insatsstyrkan är med på detta. Så ja, vi får nog ta det försiktigt här. Vi ska bara få med en bil till. Så är det vi som knackar på liksom, och de här får vara vår backup om det händer något. För de verkar inte vilja röra sig. Ja, det är bara en snubbe. Vad fan, jag hade velat ha två. Och han har inte ens rätt uniform på sig. Det är några uniformer som är lite skumma. Jag vet inte riktigt hur vi ska lösa det. Om det är någon som har lösning på det, skriv jättegärna. Vi ska invänta lite fler kollegor innan vi ger oss in i bostaden. Han har i alla fall tyngre vapen med sig. Så det är en lättnad. Ja, nu fick vi svensk uniform i alla fall. Han har också tyngre vapen med sig. Ja, men gött, det här löser vi. All right, det här löser vi, boys. Vi har insatsstyrkan på andra sidan där och lite poliser, så det här löser vi. Are waiting across the street. Yes, copy that. All right, är ni med här nu, eller? En våning upp här. En kommer ut. Upp med händerna. Stanna. Två sprang. Tre springer. Elpistol i trappan här. Oh, jävlar, hon drog om elpistolen. Här kommer kollegorna. Nice. Upp med händerna. Bra jobb, bra jobb. Akta så vi inte skjuter varandra här nu. Är någon med mig och säkra nästa våning här? Eller säkra byggnaden? Okej, de håller på att gripa där nere. Jag tänker vi avvaktar med att gå in än så länge. Nu kommer två kollegor där som... Eller tre. Ja, men gött, insatsstyrkan backar oss där. Är de med nu så går vi in, eller? Tomt här, va? Så lås där. Lås där. All right, men bra jobb. Vi lyckades gripa tre stycken här. Vi kommer inte kunna kyn med alla dem, så jag tänker att vi får lösa det helt enkelt. Två är bra handfängsel där. Han har ingen handfängsel än. Kollegen, kan du ta han? Götta, vi har lite kollegor med oss som kan hjälpa oss med det här. Tänker att vi kan ta en av de här med oss, och så får vi kollegorna kyn med två av dem. Vi ser. Skulle kunna ta den här snubben. Han har inga vapen eller något på sig. Jag vill så att vi tar med han. Ska vi... Jag vet inte om det fanns något i bostaden dock. Jag vet inte om vi kan ta dem för det. Vi ska ta med han in i alla fall. Det har vi ordrat om. Vi kan sätta in han i baksätet där. Vi vill kolla om han har någon legitimation eller personnummer eller något vi kan ta. Nej,
Gött. Var tog vår kollega vägen? Jag vet inte. Så, all right, han är bara istället. Men gött. Vi ska se. Just det, vi tog legitimationen på han. Vi ska ta av oss förstärkningsplattan här. För det blir tungt att gå runt med. Och den behöver vi inte längre. Men gött, vi ska ta... Och så ska vi... Nej, nu hoppar han. Ah, han hoppar in där bakom. Men nice. Han sitter där bak med han. Så att inte han får något psykbryt och gå loss där bak. Vi ska kolla upp han. Jacobs. Ja, jag tror det är han. All right. Inte gripen för något tidigare. Fått lite böter för små saker tidigare. Arrest warrant. Vi har ingenting att gripa han för egentligen. Vi ska bara ta in han på förhör och grejer. Och så ska kollegorna söka igenom bostaden. Så vi släpper inte han än utan vi... Här är det stopp i trafiken som polisen har. Det blir en liten fuling här då. Så. Men yes, han kör in i alla fall och kollegorna tar hand om resterande där på platsen. Ja, vi har fått ett larm om gängmedlemmar som skjuter på varandra. Skott avlossats, flertalet skott avlossats. Och ja, vi får åka privat på det. Så vi har ingen förstärkningsvapen med oss nu utan vi har bara platta. Eller så här, tyngre väst. Ja, fler kollegor är på väg i alla fall. Massa som ska ha skjutit tidigare. Vi får se vad som händer när vi kommer fram. Är det inne i garage? Du kör runt på andra sidan och ser. Jag vet inte exakt adressen. Jag hör inga skott i alla fall. Här står det en massa nissar där. Ja, vapen. Skott. Massa skott. Följt bilar. Vi vinner inte få på västra nu. Det är precis vid ett hotell. Det är massa människor där ju. Jag skjuter. Och där kommer jag. Ah, jag träffar. Nej, jag ligger ner. Upp, upp, upp. Ja, kollegan har tyngre vapen fall. Kollegan är också träffad. En liten mordkrasch där. Men vi har fortfarande... De här är kvar. Vi är fortfarande i matchen om man säger. Vänta, jag får nästan gång i första punkten. Jag kan inte få in några kollegor just nu. Ta skydd för fan. Aj, jävlar, jag är så jävla träffad i armen så det finns inte. Jag blev skjuten flera gånger här. Står han där upp? Där ligger en ordningsvakt eller någonting nedskjuten. Det är ingen mer jävla... Jäklar, jag såg ju typ ingenting. Du, vi kommer behöva ett gäng ambulanser hit. Ingen mer jävla nere i... Där ligger den liksom här. Jäklar, vad intens det där blev! Satan! Där ligger en vakt också. Ja, vi kommer vara ett gäng ambulanser hit. Ja, just det, vi ska rulla in gäng ambulanser här, ska vi se. Vet du vad, jag fick ladda om några mods där. Kan ha fler poliser om det där. Jag menar, alltså det var typ 10 personer som stod och sköt där. Det är säkert någon som har stuckit från platsen och sprungit iväg liksom. Så det är massa grejer på väg nu. Jag tror jag får vara med och täcka ambulansen här när de går in. Jag vet inte, någon av de här kanske har ett vapen kvar och grejer. Jag kommer ha pistolen i handen här. Jag har kollegor med förstärkningsvapen som står redo ifall det händer något. Jäklar det. Vänta, vi kanske ska ha lampa på pistolen också så vi ser någonting. Så har vi en lampa på pistolen också. Det hade vi behövt där förut för jag såg inte riktigt. Jag vågade inte riktigt ta några skott där när det var... Ja, vi ser inte riktigt vem som var. Den pistolen kan vi ta. Ja, ambulansen jobbar fullt här, ambulanser överallt. Jäklar vilken skottlossning, precis utanför något hotell här eller något. Något kontor eller något. Just det, jag har inte kollat in trailern på säsong 4 så måste ni verkligen se den. Jag la ner jäkligt mycket tid på den och den blev jäkligt nice måste jag säga, jag blev riktigt nöjd med den. Varför går det inte att få en sån kund? Jag måste liksom få ögonkontakt med han typ. Där nu, han är med mig. Ja, ambulansen jobbar fullt här och polisen försöker rädda så mycket liv de kan. Här ligger det. En nissa också. Två nissa ligger här. Ja, jag vet inte hur många vi sköt och hur många som låg skjutna redan innan. Är du med mig eller? Ja, han är med mig. Det är säkert här nere någonstans det börjat om. Det är
tungt, va? Fy fan. Ah, ja. Det verkar lugnt nu. Det är säkert någon som har sprungit från platsen, men det är inga skott som avlossas just nu i alla fall. Så då, ja, vi får kalla det för lugnt jämfört med det var innan. Jävlar vad skott som flög. Right, ja, vad mer kan vi göra egentligen? Jag tror vi bara får rulla vidare här. Fler poliser och fler ambulanser är på väg. Så vi får helt enkelt bara åka vidare och hoppas att det är att så många som möjligt överlever. All right, vi har pågående biljakt efter folk som nyligen har gjort ett rån. Beväpnade rånare flyr just nu i ett fordon. Och de behöver stöttning på biljakten, så vi ska åka på det. Nu kör vi som dårar här. Vi har massa poliser som är efter den här biljakten då. För vi kanske ska ha helikopter också. Kan det krascha när vi kallar på så mycket grejer, men ja. Jag vet inte om de har skjutit tidigare eller någonting, men de ska vara beväpnade. Och jag vet inte vad, så vi ska ta det riktigt försiktigt här. Beväpnade rånare helt enkelt. Där kommer till polis som skulle med, typ prejade oss lite, men. Jäklar vad fort de körde, jag brände ju fan 120 här och kom inte ikapp. Ser vi här om vi ska preja dem eller om vi ska kalla på någon spikmatta eller något. Jag tror spikmatta kan vara ett bra alternativ, så vi får stoppa dem. Jag vet nu när vi vågar köra den bilen, de ska vara beväpnade och grejer. Så. Okej, spikmattorna satt inte för att kalla på nya. Nu ser vi i alla fall fordonet i en skåpbil vi jagar. En massa kollegor, jäkla nice, den är tre bilar rullar så här. Ja, spikmattorna la oss fel. Kan sänga använda sirenen nu när båda bilarna framför här. Slipper bli sånt jävla ljud. Nej, okej. Jag tror vi tar fronten på den här. Vi ser någon annan som vill göra det. Nej, vi håller oss längst bak då. Slipper vi få skotten på oss ifall det kommer några. Jag tänkte att vi skulle preja aset. Okej, nu hamnade vi först ändå. Så vi kan göra en liten prejning på den här. Nej, det kan inte. Oakta där. Kan vi få några spikmattor eller? Ja, right, vi har dem på rätt väg nu i alla fall. Sen de bara sätter. De ska ut och sätta. Höll på frontalkrock med en bil där. Och de vapen! De går ut! Den skjuter. Folk springer ut i skogen. Skjut då för fan. Oh, jag kan skjuta kollegan där. Där, på med lamporna nu. Där kommer jävla bilar, vapen. Okej, det är folk som är ute och springer i skogen också. Jag har inte fått någon kul med. Åh, jävlar vad han. Är bilen tom eller? Ja, en är gripen, nice, bra jobb. En är ute och springer i skogen med helikopter efter han och folk frågar om vi ska skicka en jävla hund på han också. Det får bli bra. Oh, sorry för knuffen där. Så vi kan jaga ikapp han. Alright, några skott avlossades där. Ja, vad snyggt vi ställer upp bilarna allt. Där kommer kollegan också. Ja, nu är det massa som har kört över spikmattan och allt. Fan vad kaos det blev här. Alright, de är fortfarande ute och jagar den här snubben. Vad är nu efter? Jäkla drag det är de här blåljusen alltså. Alright, de har han nu i alla fall, tror jag. Eller vänner, de är hackhjälp på han. Skott! Nu kör vi. Skott avlossas där borta, jag vet inte vad som händer. Vi får inga svar från kollegorna. Nu är det fan stress alltså. Han springer vidare. Där har vi han. Jag vet inte om han har skjutit kollegan innan. Ska vi dra några skott mot han eller? Springer fan efter. Ty för fan inte löp upp här efter han. Han skjuter. Vänta, hur springer han nu? Han springer upp där. Jag vet vad som händer med kollegorna. För det var kollegor här och det var skott och grejer. Fan, vilken intens jakt det är på rånare nu. Ja, vad fan hände? Jäklar, vilket intens avsnitt det har varit. Där ligger någon också.
först den skottlossningen vid hotellet där, eller vad det var, och sen den här jävla biljakten på de här rånarna. Fan att vi inte... Där, jag ser han! Fan att vi inte har förstärkningsvapen nu. Det tar vi typ till nästa avsnitt. Och broms, lägger handbromsen typ. Han springer ner igen. Skjut! Vart tog han vägen? Kollegan sköt han. Han kan vara bakom vilken jävla gran som helst här ju. Där är han. Okej, du, han ser ganska down ut. Rör han sig? Du får springa ner och ta reda på det. Pistolen lär han ju ha tappat under det här fallet ner. All right, ja, vi får lösa det sen. Men jag tänker faktiskt att vi ska börja avrunda den här videon nu. Jäklar vad kul avsnitt det har varit, det har hänt mycket grejer. Det har varit några kraschar och sånt, jag ska försöka titta på det sen, se om det är någonting vi kan ändra. Men det är lite nya mods och sånt som gör att det kan krascha och sånt, och de behöver uppdateras och grejer. Men yes, vi behöver inte löpa på bilen nu. Men, vad tycker ni om säsong 4? Vill ni se mer? Det kommer komma mer i alla fall. Så yes, skitkul att dra igång med den här säsongen. Jag hoppas verkligen att ni kommer gilla den här lika mycket som förra. Vill ni se några ändringar i säsongen, skriv gärna en kommentar. Är det många som skriver likadana kommentarer om samma saker, så kommer vi kunna ändra på det. Så yes, men stort tack för att ni har kollat. Och ja, glöm inte att lämna like, skriva en kommentar, så hörs vi i nästa video. Så hejdå.